Ja, nu står... Ska jag köra en inledning här? Ja, gör det. Ja, nu står vi här i Solna. Ska jag se på George som har en kemtvätt här borta. Det här kan man säga blir som en ny era för skärpning på alla plan. När vi ska snacka med olika gäster. Och då får vi se... hur det går. Vad som helst kan hända, vad som helst kan snackas om. Vad ska vi gå nu då? Ditåt, skräderiet. Skräder inte dina ord. Och här ligger mitt skivbolag när vi filmar. Och så obemannat som vanligt. Det är helt sjukt, de har aldrig varit här. Här huserar dels mitt barnband och mitt andra band som heter Pappa Sound, men även Ibbe och Arve, mitt andra barnprogram. Barnband. Nu går vi in till George. Du måste micka upp honom. Här. Tjena. Jag söker George. Hej, är det? Fan, vad mäktigt. Tja, hej. Patrik. Välkommen. Tackar. Häftigt ställe du har. Ja. Grymt. Välkommen. Känner du igen den där liran? Ja. Vi ska snacka. Du visste om det. Ja. Då måste vi micka upp dig. Är det okej? Okay? Ja, du får en sån här mygga. Jaha. Hej. Jag ställer den här på. Ja, det är det. Inte tappade den. Då har du ju nycklar också. Jag gör nycklar, ja. Nycklar, ja. Och kemtvätt och... ja, det är allt. Jag kan ta bort kameran. Nej, det är fint. Det kan vara. Ja. Så. Ja. Stilig. Så. Ja. Du har ju väldigt fin kostym på också. Ja. Men jag är lite smutsig då, jag ber om ursäkt. Det är lugnt. Ja. Ja. Okej, det här ser du alltså. Ja. Då ska vi kolla här. Vad vill du snacka om? Vi kan prata om exakt vad som helst. Om du fick välja något att prata om, vad skulle du välja? Mitt jobb, mitt yrke. Ja. Mitt yrke, jag är skräddare. Skräddare, grym. Ja. Har du varit länge? Jag har varit här sedan 86. Uff, ja. Nu ska jag så snabbt räkna ut. 14 ja. Plus 37 år, alltså 38 ja, år. 38 kan man säga. Oh, helst 8, det är länge. Jag drivstartade här själv. Alltså. Okay. Innan dess var jag skomakare, men jag gör skor också. Jag såg ju skor här. Jag gör skor och jag lagar kläder. Ja, vi har kemtvätt. Ja, men har du varit här ända sedan i 38 år, på det här stället? På samma ställe. Ja, fan vad häftigt, det är grymt. Det är någon form av rekord. Ja. Men är du helt ensam här eller? Nästan. Ibland jag får hjälp, men den mesta är jag ensam. Ja, det är respekt. Ja. Men, vad lyssnar du på? Är det P1 eller? Det är TV. TV? Ja. Och där är fan vad grymt. Har du alltid TV? Det är min kompis. Kompisen är TV? Ja, ja det är men har du alltid haft den när du jobbar? Jajamän, jag jobbar. Kör aldrig musik? Jo då, jag känner musik. Vad kör du för musik då? Jag kör på YouTube. YouTube, vad gillar du för musik? Typ av musik alltså? Olika saker. Man kan säga något exempel. Jag lyssnar mest på turkiska musik. Ah, fan, vad kul. Är du från Turkiet ursprungligen? Jag är syrian. Okay. Syrianska musik och turkiska, arabiska, vad som helst. Ah, fan, vad grymt. Ja. Alltså mellanöstern musik. Alltså, fan, jag gillar sånt också. Ja. Har du ingenting du kan spela? Kör på YouTube? Jag kör på här. Där i? Ja. Okej. Okay. Kan man få höra något? Ja, visst. Det här är ju mäktigt. Varifrån i Turkiet kommer du? Jag kommer från östra. Sydöstra Turkiet. Saknar du Turkiet? Nej. Det här var ju snyggt. Vad fan, kolla bara. Kolla.
Men... Stackars lejonet. Va? Vänta, är det zebran som vinner? Det är ändå grön. Ja, det är ja, han som vinner. Jävlar. Mm. Ja, ja. Så, ja. Gillar du lejon? Ja, alla. Var det bara lejon nu? Nej, det är konstigt att var kom musiken ifrån. Ja. Inbyggt skydd mot nätfiske. Ja. Det måste... Ja, ja. Men... Ja, skitsamma. Men det var... Inbyggt skydd mot nätfiske. Jag gillar turkisk musik. Ja. Way back. Turkiet hade de inte upphovsrätt på musik förut. Nej, så jag har varit i Turkiet flera gånger. Då jag köpt skivor. Då kan man använda de skivorna utan upphovsrätt. Det är så jävla grymt. Ja. Men det där, Globen City, det är inte du? Nej, inte jag. Det är min kompis. Han kom med skyltarna, så han... Får jag sätta dem här, men det är rätt sätt. Så sant. Ja, jag fattar. Du får det, ja. Och där har du också tur. Vad heter det? Ja. Hästsko. Hästsko, ja. Så turen ramlar in? Nej. Båten där? Ja. Är du så gammal seglare? Det är gammal, ja. Men brukar du segla way back? Nej, nej, inte jag. Inte jag. Är det mycket kunder? Ja, du verkar ha det. Du har ju mycket att göra. Jag har mycket. Ja, det är perfekt. Ja. Men nycklar måste väl, kan inte vara lika bra business? Jo då. Det är bra business nycklar. För de flesta har väl så här med vad heter kod nu? Kod, ja, men det finns... Det är ändå mycket alltså? Ja, det finns de också. Ja, mäktigt. Det finns... Jag gör... Gravyr? Gravyr, ja. Okej. Gör du det här? Nej, inte här. Jag lämnar in den till. Jag lämnar till, ja. Ja, vad mäktigt. Ja. Har du familj och sånt då? Ja. Som bor här också, eller? Ja, de, ja. Vad har du? Fru, barn? Fru, barn, barnbarn. Barnbarn också, barnbarn. Mäktigt. Ja. Då är du alltså morfar eller farfar? Jag har föräldrar också här. Och föräldrar också? Ja. Shit, då är ni, då blir det typ fyra generationer, ja, inte? Ja. Fan, vad mäktigt. Det är stort. Ja. Grymt mäktigt. Hur stor släkt är det? Men Hur stor släkt? Jag, min familj eller? Ja. Vi är 9 syskon. Och jäklar. Ja, och... Är du äldst eller yngst eller mitt mellan? Jag är näst andra, nummer 2. Ja. Okej, okay, uppifrån. Ja. Jag har 5 barn. Ja. Och jag har 18 barnbarn. 18 barnbarn. Satan, vad jobbar när ni ska fest? Det blir typ så här 100 pers. Alltså, vi har nästan varje helig fest. Så, fan, vad det är mäktigt ju. Ja. Ja. Ni kan starta typ 3 fotbollslag i den ungefär. Släkten. Ja. Men alltså 4 generationer, det blir, du har alltså barnbarn plus dina föräldrar. Mina föräldrar, ja. De lever fortfarande, hur gammal är du? Ja, jag är 70. Ja, det är ju helt otroligt. Och dina föräldrar måste ju vara 90 då, alltså. Min pappa han gick bort förra veckan och han är 97. Oj. 97. Oj, beklagar sorgen. Tack, var förra veckan? Ja, i torsdags. Oh, shit. Min svärfar gick bort alltså, förra veckan också. Så det var, ja, jag förstår hur du känner. Det är inte kul. Ja. Han var ju för gammal då, din pappa. Ja. Så det var... Men han tappade syn. Kunde inte se. Så. Men 97, det är ändå det. Men han var stark. Ja, min svärfar, han dog ju alldeles för tidigt i cancer nu. Ja. Han var bara, han var inte ens 70. Ja. Det är jättesorgligt. Mm. Ja, men okej, så 4 generationer blir det. Det är ju rätt stort. Jag tror inte jag har varit med, känner någon som har. Mm. Hur är det, barnbarn, är de små då alltså? Äldst är... Du hade 18, så, nej, jag kan inte säga. Ja, jo. Ja. Äldst är 17 och yngst är 1 år. Shit. Ja. Ja, det är helt otroligt, det är respekt. Ja. Bra drag i majonnäsen som vi säger i Sverige. Jo då. Ja. Men det är ingen av barnbarn som vill jobba här då och hjälpa till? Man vet inte barn, nej. Nej, min äldsta barn, han är tandläkare, han har egen klinik i Dalarna. Ja, i Dalarna, okej. Han är från Dalarna, den där killen. Ja. Mm. Vart ligger kliniken? Hedemora. Mm. Ja. Ja. Ja, det är lyxigt. Och den andra också har såna på Östermalm. Okej. Okay. Ja. Och den tredje, han är chef på Nissan i Bromma. Ah, skämt, Mobility? Verkstad. Vad heter han då? Josef.
Jo, jag har nämligen Nissan Leaf. Jag har ju varit där vid Ulfsunda, Bromma. Ja, Mobility. Ja. De ska flytta nu, tror jag. Jag tror de har flyttat till Bilja. Ja, exakt. Ja, de har redan gjort det. Nissan precis. Har flyttat till Bilja, men Kia ska flytta dit. Okej. Ja. Ja, då kanske jag mötte honom. Ja. Jag kommer inte ihåg Josef just. Vad fan heter han? En smal, lång kille. Ja. Mm. Fan, vad sjukt. Liten värld. Ja, så fort man börjar snacka så har man så här... punkter som man anknytningspunkter. Jobbar du med någonting nu som du ska se eller? Ja. Vad ser du för något? Jag ser är det Singer eller? Maskinen? Det är Mitsubishi. Okej. Okay. Jag gjorde alla de här idag. Jag hängde dem. De? Ja. Allt är idag. Ja. Vad har du gjort på dem då? Kortat. Okay. Lagat. Ja, lagt upp. Ja, lagt upp, ja. Ja, du är effektiv. Ja. Och ja, så nu ska jag göra de här MC-kläder. Okej. Okay. Och det här är till en kund. Med så skydd i det? Ja. Ja, just det känner jag. Jo då. Jag kunde inte få ta på annars kläder. Mm. Och jag har de här som ska göras. Jag ska börja med dem. Det här är trasigt. Ja, där. Så, och... laga den. Ja, det är så mäktigt att det finns folk som fortfarande lämnar in. För alla köper ju bara slit och släng nu för tiden. Ja, jag ska laga den, renovera. Och lägga upp den. Nej, se ut i ben. Jag ska göra den, det här är 16 cm, jag ska göra 24. Okej. Okay. Så. Ja, grönt. Ja. Kommer det in mycket folk som har ena benet till längre? Ja, nej. Jag har så här skillnad tror jag, på mina ben. Det ska göra så där bredd, 25. Ja, bredheten ska du ändra. Då måste du gå hela vägen. Kör inifrån eller uppifrån? Det är från knä neråt. Ja, härifrån neråt så blir det så bredd. Ja. Vad har du för vax i mustascherna? Har du vax, specialvax? Ja, lite grann. Ja, det ser coolt ut. Ja. Det är en gammal turkisk tradition, va? Man sätter sig bara yoghurtmannen hade en sån här. Ja, så det menar du. Eller kefir är det, vet du vad jag menar? Ja, ja, ja. Har du inte en sånt skägg eller mustasch också? Ja. Grymt. Men jag gillar inte. Äter du mycket yoghurt? Eller är det yoghurt? Ja, ja yoghurt, ja. Det är därför det är så gammal. Ja. Det är hela din släkt, det är därför det är så gammal. Det är en katastrof det är om du går dit. Vad gör han? Ja. Ja. Fan, vilka fina maskiner här. Ja. Vad är det där för maskin? Lilla? Den lilla maskinen, det, jag gör överlock på den. Sykanter. Överlock? Ah, okej. Okay. Överlock, ja. Kommer du göra det på det här nere typ? Ja. Sånt? Ah. Ja. Och det här skor som jag ska läsa. Lästa ut? Lästa ut dem, ja. De är tajta och... Men är det inte ens läder väl? Det är lack. Går det lästa ut? Det går inte. Lite grann, lite grann. Så. Så där. Och vad var det mera jag skulle... Ja. Den här ska jag göra kjol av den. Kjol? Kjol, ja. Aha, fan vad cool. Ja. Mycket roliga jobb du får ändå. Ja. Att sy så här, göra, skapa. Så, det är den här kjol av byxan. Så jag har sprättat så ska jag göra den kjol. Ja. Så här kort eller? Nej. Göra stänga här. Ska bli så där ungefär. Ja, hur lång ska den vara? Längd hela. Ja, ända hela vägen ner. Ja, det är grymt. Ja. Och den ska jag byta foder på. Den gammal. Uff, den där var ju råsnygg. Vem var det som lämnade in den här? Det är en kund. Ja, men vad var det för kund? Det kanske du inte får säga. Nej, förlåt. Vad var det för typ av kund? Vad var det för en? En gammal farbror. Gammal farbror? Ja. Shit, den här var ju råfin. Ja, ja. Harris Reed. Harris and Reed. Coventry. Vad skulle du göra? Ska du fixa det här? Nej. Jag ska sätta nya. Helt nya foder på hela. För det här var jävligt utslitet. Ja. Men fuck, den här var ju mäktig. Ja. Var en liten farbror? Ja, det är normalt. Som mig. Var det inte en dalmas som lämnade in en gammal persisk matta här också? Vilken? Var det inte någon snubbe som lämnade in en persisk matta? Jo. Hur gick det med den? Jag tror den är fortfarande... Vad ska du göra med den då? Jag ska laga den och tvätta. Det är svårt eller? Nej, inte svårt för mig. Persisk matta? Ja. Hur fan ska du laga den då? Ja, jag lagar. Sy bara så här. Ja, för hand. För hand, ja. Ja, för hand. Men det är ju värsta hantverket, eller hur?
Det är roligt. Ja, det tror jag. Det jag gillar den. Häftigt. Mm. Det är en dyrgrip här, ja. Har jag fattat. Men hur långa arbetsdagar har du? Fråga inte, jag har många. Dygnet runt? Ja, nej, inte dygnet runt. Nästan från 8 till 8 på kvällen. Ja, det är så. Ja. Ja. Det är ändå skönt är det att bara sitta ensam och höra på tv. Ja, jag hör på tv och lyssnar på och kunder. Jag får trevliga kunder som kommer hela tiden. Så jag, jag gillar själv, jag brukar sy själv nämligen. Jag tycker jag älskar att bara sy och vara inne i sin egen värld och hålla på och pyssla. Ja. Ja, mäktigt. Livet är för kort för att det inte är roligt. Ja. Det är sant. Ja. Men Afrika, vad är det? Har du någon connection till Afrika? Ja, det är en kund som kom med den. Okej. Okay. Så, ja. Ja, för fan, det var väldigt sköna vibbar här inne. Jag tyckte det var skönt, det var feng shui. Skönt att vara inne. Skön miljö. Ja. Lunch då, vad kör du? Har du med det här? Jag tar med mig. Jag får... Yoghurt bara? Nej, allt. Allt? Ja, allt. Jag hade lax idag. Lax? Oh, ja. Shit, går bra nu. Lax och... George, en gång så hörde jag talas om en fotograf som lämnade in ett älghuvud i en säck här. Ja. Vad hände med det älghuvudet? Älghuvudet... Var det riktigt älghuvud? Ja. Den här älghuvudet, jag har fått många, vilken då? Har du fått många älghuvuden? Vad gör du med dem? Är det, amen, den som var färsk slaktad, jag käkade. Huvudet? Ja. Du skämtar? Nej, jag lagar. Det var många kilo kött. Då äter du hjärnan och allting, eller vadå? Ja, hjärnan är jättegott. Steka med vitlök, herregud. Fan, han driver du med mig? Nej, inte, nej. Ja, det kanske det är värsta delikatessen kan jag tänka mig i sig. Det var gott. Och men sen, då kom han bara in med ett blodigt huvud typ? Nej, han slaktade färsk och kom. Och tömde på blod och sånt? Eller? Ja, han hade tömt på... När, han, när de sköt honom, så de kom med huvudet till mig. Och sen, och vad gör du då? Tar du hem den? Och sen, jag tog hem och fixade den, gjorde den och så... Och äter allting på den? Tungan? Ja. Det är delikatess, det vet jag. Hjärnan. Ja. Det är kött som det var mycket kött i den. Det var mulen. Äter man alltid. Ja. Inte den. Men har du kvar hornen också eller? Ja, det fanns inte på den. Det var älg. Men vad heter de som har såna? Tolvtaggare? Ja, jag fick såna också. Okay. Och jag hade gjort, min dotter hade gjort en sån med blomma i och tavla. Åh, hornet? Ja, jag har på vägen. Ja, det är bra att ni använder upp bitarna. Jag hatar jägare själv, men ändå. Det är ändå bra att det används. Ja. Okej, fuck. Det har varit lite chockad. Jag har aldrig hört något. Jag hade älghjärna förut. Ja, men det är delikat. Hur anrättade du den? Förlåt? Hur gjorde du det? Kokade du den eller stekte? Eller hur gjorde du det? Stekte. Och massa kryddor och sånt? Berätta om hela rätten. Alltså berätta exakt hur du gjorde. Ja, vi tog bort den och gjorde det rent och sen stekte med olja och vitlök. Vitlök, bara? Och kryddor, ja. Okay, och till då? Ris? Ja, det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Ja, det lär vara nyttigt i och för sig. Men alltså, du har gjort det flera gånger, ätit älghuvud? Nej, jag fick några gånger. Ja, det är speciellt. Ja, jag fick älgkött av kunden. Det är han som har levererat, nej, eller hur? Nej, inte han. Inte han. Det var någon, en annan. Shit, har du fått några andra konstiga grejer hit av kunder? Inte någon konstig. Så. Ja, men vilket är det konstigaste uppdrag du har fått av sy? Något så här? Förutom persisk matta? Inte speciellt. Alltså, alla är... Ja, det är mest för dig. Ridstövlar, byta dragkedjor och ridskläder. Jag har gjort. Vad är det svåraste som finns? Inte för mig. Det finns inget svårt, eller hur? Ingenting. Jag älskar det här jobbet. Oh, men det här, vänta. Ja. Det här måste vara svårt. Dragkedjor på den här blir svår att byta. Nej, det är inte byta. För mig det är lätt, för det är mitt jobb. Ja. Vad var det?
Byta dragkedja på det här. Ja. Svinlätt för fjord. Ja, ja, nej, inte heller. Ja, det är lätt för mig. Ja. Ja, det är fan otroligt mäktigt här. Så idag, jag har sprättat den. Ja, till en båge. Ja, den, ja, till motorcykel. Och jag tog mal på den. Jag ska byta den. Okej, jag ska fixa den. Har du tagit hela mönstret då, eller vad? Ja, jag ska göra en nisson. Grymt. Ja. Ja, fan, vad mäktigt ändå. Ja. Om det här, den här är lätt. Mm, ja, det är inte lätt. Jag skulle göra den hur lätt som helst. Nej. Nej. Ja, nej, men jag fixar den. Ja, det måste vi nästan komma tillbaka sen när den är klar sen. Ja. Så. Ja, vem är bara... Mm. Jag kanske ska laga din jacka. Ja, men den är lite trasig. Och de här har jag lagat och bytt kedjor och sådana på dem. Okay. Jag har lagat dem. Har du några bitar gubbkräm på det? Du menar? Alltså när man är gammal. Jag är för bara 59. Ja. Men jag har sett artros, ja, sån här vikingasjukan, ja, och sen så ont överallt, krämper. Ja. Har du några gubbkrämper? Du ser helt pigg och frisk ut. Lite ont någonstans måste du ha. Jag? Ja. Nej, inte alls. Inte alls. Ingen artros, nej. Aldrig stel heller. Nej. Jag är glad. Glädje. Ja, det är som håller en frisk. Glädje håller människa frisk. Ja, fuck. Men jag är också glad. Men ändå är så ont överallt. Ja, men nej. Jag får inte. Men då fattar jag. Livet för kort för inte roligt. Ja, Har du sett den skylten där? Ja, fan vad avundsjuk jag varit. Det här var det skönaste livet hittills. Ja. Så... Vad är klockan? Är han 24 eller? Där har det svin mycket dragkedja också. Ja. Hur gammal var du när du kom till Sverige? 20. Ja. Fixade du tjej här i Sverige? Nej. Nej, jag hade min egen tjej. Du hade mitt nytt och gråg allihopa? Jag hade fasta tjej med mig. Ja, helt perfekt. Ja. Jag var pappa när jag kom hit. Jag hade ett barn också. Hade du ett barn redan då, när du var 20? Ja, okej. Men vad gjorde du när du var i Turkiet då? Jobbade du då, eller? Jag jobbade. Jag var skräddare. Du var skräddare redan? Ja. Okej. Okay. Jag hade eget del också. Okej. Okay. Alltså, och frugan, vad jobbade hon med då? Hon jobbade inte. Okej. Okay. Hemmafru? Ja. Nej, vad heter det? Hemmafru. Hon slutade skolan också och vi gifte oss. Ja, mäktigt. Ja. Och så tog ni med barnet. Då hade jag ett barn bara då? Ett barn, ja. Ja. Ja, men det är ju en solskenshistoria. Ja. Vad har vi mer? Vad har vi mer att snacka om? Har du något? Du har ingen, har en gyllene skor kan vi snacka om? Ja. Är det här Ray som har varit här eller? Jag tycker det är Racer, kommer du ihåg dem? Ja, men nej, men det är... Mina gyllene skor, det är ju grej. Är det de som har varit här inne? Jag vet inte. Nej. Det är en kund som har kommit och lämnat dem. Det kan vara det. Det kan vara Rickard Ray. Ja, det är möjligt. Ja. Högst troligt faktiskt. Du kanske undrar något om Patrik? Nej, här finns inget att veta. Ja. Vad gör du själv? Nej, det är sjukt att... Jag gör musik, musiker, och mitt skivbolag är precis här runt hörnet. Ja. Där. Okay. Jag har flera band, men ett av mina band, eller två av mina band är på det skivbolaget. Okej. Okay. Ja. Jobbar du här nu? Ja, eller jag var faktiskt här i helgen och spelade in en video. Ja, ja. Men jag jobbar mest hemifrån, men sen har jag... Jag har ett frisbee-företag också. Vet du, frisbee? Ja. Discgolf. Ja. Jag kör discgolf, så jag tillverkar egna frisbees. Så det lanseras nu i år. Aha. Så det håller jag på med. Och sen gör jag även en korv. Aha. Tillsammans med honom bakom kameran. Aha. Många bollar i luften, eller hur? Ja, ja. Och så målar jag tavlor också. Konstnär. Bra. Så det räcker.
Men jag skulle vilja ha en sån här, det vore så jävla skönt att ha en liten verkstad så här. Det är bra man ska. Ja, jag gjorde så här barnprogram förut med animerade gubbar. Då var det typ sån här miljö, man sitter och pysslar och bara snackar, det är så jävla skönt. Jag älskar det. Så... Jo då. Men jag har inga barnbarn, men jag har 3 barn här. Mm. Gammal är de? De är, vad fan är de? 15, 18 och 21. Det får sen, ja, men snart. Ja, ja, men hade hållit ditt tempo, då hade jag haft barnbarn. Ja. Men ingen av dem har... Hon som är äldst har inte ens kille. Mm. Den har en dödskalle också, den var mäktig. Den är rolig, det här... Ja, nu ringer jag, vi tar den. Hallå? Det är Georgia. Kom imorgon bitti. Ja, och, mellan 7 och 8, ja. Okej, så det kommer idag då? Jag tror inte att de kommer idag. Ja, den har inte kommit än, då kom inte. Så du kan komma imorgon, det blir säkrare. Jag imorgon. Välkommen, välkommen. Vi ses, hej, hej. Ja, du har så här nycklar kan man göra också nu för tiden. Ja. Det visste inte jag. Ja. Det behöver man ju ibland. Jag ska kolla. Nej, tack för titeln. Det var riktigt kul att få se hur du har det här. Ja. Faktiskt. Så ni är välkomna. Nu ska vi, han berättade att vi skulle göra som, så här, som en podd på YouTube. Mm. Och det, om vi får till det så säger vi till när det drar ihop sig så. Okej. Okay. Kan vi kolla in det själv? Ja. Eller har du något mer som du vill tillägga? Jättefint samtal. Ja, det var jättefint. Jättekul att träffa dig. Här är en kopp kaffe. Ta med en micken. En kopp kaffe. Ska du ta en kaffe eller? Vi hade halvbrottom eller? Ja, kanske vi kan komma hit och ta en kaffe när vi har släppt programmet. Okay. Ja, det borde du verkligen göra. Ja, okay. Då ska jag komma hit och kanske göra en sån nyckel. Ja. Just det, jag måste ta den här myggan. Nu tar jag den. Ja, tack. Tack för en underbar tid samman. Tack själv. Tack. Så får du hälsa ditt fotbollslag till släkt. Ja. Nej, det är fler, ännu fler. Ni måste ha 3 fotbollslag typ. Ja. Ja, ja. Nej, men... Men sorry, bara dina barnbarn var 18 stycken. Ja. Och sen hade du hade ju själv 5 syskon. Ni måste ju fan bli 100 pers på riktigt. Ja, mera. Mer än 100? Ja. Det är helt overkligt. Få kolla. 100 pers, det är helt overkligt. Hur många bor i Sverige då? Alla bor här. Det alla är, i Sverige? Det, ja, fan, det är min barnbarn. Inte alla, men en fan, del vad av mäktigt. Dem. Ja. Grattis. Tack, tack. Och dem. Men om ni ska ha en sån här stor fest, då måste ni hyra Globen typ. Ja, ja. Friends Arena, det är ändå... Så det, det här är bara barnbordet. Barnbordet som käkar mat här. Det är, men jag ska kolla. Ja, för fan, vad coolt. Mm. Och där. Det här är vi på fest. Är jag också bara släkt? Ja, släkt. Ja, här är vår biskop i kyrkan här. Ah, okej. Okay. Det här är jag i kyrkan. Åh, jäklar, vad coolt. Den är jag. Vad är det för mäktig direkt? Jag är diakon. Är du diakon? Ja. Ah, okej, okay. Det är någon sorts... Ortodox. Är det som präst? Nej. Lite under präst. Medhjälpare till präst. Medhjälpare. Ja. Coolt. Så, får se, jag sjunger här också någonstans. Ja, oh, då måste du ha... Nu måste man svänga med i matchen. Sjunger jag tog, du? Jag tog av micken för tidigt. Var ligger den där kyrkan då? I Hallonbergen. Vad sjunger du för något? Gudstjänst. Men som kör? Kör, jag gör med kyrkokör, ja. Mm. Kan du sjunga nu? Va? Kan du visa hur det låter? Ja, det låter. Har du sjunga live om du vill? Avoid kul, avoid deshmei, odarovat kulenei len. Medhazion, vadlo medhazion, vabhav morio, yeshom shiho. יחידו יוברו דלות מנה בואי תילף
Kurund kunun olme, nur otme nur o, alo şarir otme, alo şarir o. İli de ona bido, eşme musya, la boyet bide otkun, a otme tulothan, bnei noşo meton, furkonan. חייך ונשמע יודגשה, מרוחו קדישו מן מרים, פסולתו יולדת עלו, או ברנושו, ועשת לב חלופיין, ביומי קפנטיוס ופילטוס, חשו מיצרי תקבר, קום לדלו אותו ימינה, דז בום. וסק לשמי ויתב מן ימינו דבוי תובותי. שבחו רבו למדון חי ולמיתי עודן מלכותי שלום ונועי. ובחד רו קדיש עדיתה ומור יום החיונות כל. אות מנה בו נופיך, אמה בו אמוברו, מסתכל ומשתעבה. אות מעליל, בנביא ובשליחי, ובחדו איתו קדישתו, קתוליקי ושליחו איתו מודינן. דחדו עם עמוד איתו, שבקו לו דחתו עם סכינן. לקים תודמיתי, ולחי אחת דבול מודחתי זמין ברך מור. סתום קלוס, קורי אליי, סון. אוף, מקטט. תק. יורש. ברם זה נושיר, מסע. לא. Det är en kyrkomässa, ja. Och det är från kyrka och det är med gudstjänst. Gudstjänst, ja, ja, just det. Häftigt, det var ju jättefint. Jag bara tack, kom in tack, där. Tack, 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 tack för uppträdandet. Tack, tack. Det var fantastiskt. Ja. Tack så mycket. Tack, ja. Tack att ni kom. Tack. Tack igen. George, vi hörs snart. Ja, vi hörs. Tusen tack. Över. Ja, jättefint, ja, snack. Tack, jättefint, tack. Oj, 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 nu har det helt tagen. Ja, otroligt mäktigt. Här filmar jag utifrån här också mäktigt. Det står inte George till och med där. Ja, gudstjänst fick man också. Det var ju respekt alltså. Ha det bra.